Der Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Vault Hunters, hörni. Iskall tvingade mig inte att spela detta, men det här kommer bli skitkul. Och varför säger jag då Iskall? Jo, det är han och hans team som har utvecklat det här modpacket. Det heter Vault Hunters, finns i Curse Launchen. Det här kommer bli skitkul. Det här är ett helt annat sätt att spela moddad, eller det är ju moddad Minecraft. Men Minecraft i sig, för att jag ska visa det här strax. Men innan ni fortsätter titta, glöm i så fall inte prenumerera. Glöm inte att trycka upp och glöm inte ringklockan eller, för det gör väldigt mycket. Så här. Det är massor med moddar i det här paket som gör att vi kan göra massor med olika saker. Vi kommer gå in i olika vault, det vill säga stora, ska man kalla det för labyrinter, där det finns mobs och grejer och bossar. Och för att vi ska få sådana här vault-poäng eller abilities, så måste vi in i de här vaulten, hämta saker och ting för att bygga upp, och då kan vi faktiskt göra det här. Och det är här grejer som vi kan låsa upp då, till exempel. Till exempel, om vi vill ha Vein Miner, då kostar den, då kan man liksom låsa upp här. Vein Miner level 1, då kan vi Vein Miner 4 block. Del 2, då kan vi liksom få 8 block, 16 block, 32 och 64 och så vidare. Och så när du liksom fått upp till level 5, då kan vi liksom fortsätta. Sen finns det Vein Miner Finesse. Jag vet inte vad Vein Miner will grant a chance of avoiding user durability. Oh! Så att då har vi den här till exempel och lät oss den, då kan vi liksom minska durabilityn på den. Så att man kan låsa upp massor med såna här grejer. The next attack performed within 5 seconds after activating and execute will deal an amount of damage. Så att liksom just det här kommer vara skitcoolt. Och sen har vi de här del. Nej, vi kommer till de här. Men här har vi liksom ward cannot be unlocked or talents requires breakable. Passive gives a chance of redirecting income damage to the armor's durability instead of the player's health. Så att liksom har vi den här, så kan vi få ner till exempel, någon slår oss, den ger ta 10 damage till exempel, ett hjärta. Då läggs den på durability istället. Det finns massor med sånt här att låsa upp. Men sen har vi det här också, där vi låser upp mods i packet. Och vad jag då menar är att till exempel storage. Om vi tar storage-tabben här, så har vi more chests, unlocks, metal barrels, iron chests, storage overhaul, pretty pipes, drawers. De här drawers, kollar vi liksom här nu i den här drawers, så har vi de här. Men jag tror inte vi kan crafta dem förrän vi har liksom lärt oss det här. Här. Och sen har vi average tool storage, refined storage, applied energetics, mechanism och vault looter. Sen är det liksom massor med såna här som vi kan power, flux networks. Och då ser vi research 8. Då kostar det 8 research point. Vi har vad ser vi här? Här kostar den här en per styck. Och sen när vi kommer upp till de här levelarna, level 4 och level 5, då kostar 2 stycken. Och de här skillpointsen tror jag det är när vi, ni ser här nere, så har vi en nolla. När den går upp, och den här ökar när vi går in i de här voltsen. Du har snackat väldigt länge. Ni kommer märka med tiden. Vi ska se var vi börjar. Vi har någon liten sjö här med någonting i mitten. Jag misstänker att det är en sån här Applied Energetics krater med liksom en kista i mitten där. I med vatten. Där har vi någonting. Men det ser ut som en jättestor platå här. Som är där. Vi ska titta till den. Sen här tyckte jag så här med en liten village. Och just villagen, jag tror vi börjar med villagen. Vi behöver ju ha lite mat, vi behöver ha lite saker. Och sen hade vi 5 unspent skill points som vi då ska liksom använda. Det här kommer bli så jäkla kul. Det kommer bli skitkul. Jag var länge sedan jag körde ett sånt här modpack. Vad är det där för någonting? Kan vi titta vad det är för någonting? Nej, skitsamma. Shit the same.
Vi drar bort mot den här villagen som vi har här borta. Och så får vi se. Där har vi en liten sheep. Jag vet inte hur det är med mobs och sådana grejer. Om det liksom finns nya mobs och grejer i detta paket. Men det kommer bli skitkul. Det kommer bli riktigt, riktigt kul. Okej, här har vi villagen. Villagen i... Vi har vargar här. Nice. Villagen gör ju att vi kan liksom hitta saker. Men jag tror att vi skulle kunna trada saker med de här också. 26 potatisar ger oss en emerald, vi ger oss bröd. Så att det här är som vanligt. Men här... Vänta, vad är det? Aluminium. Det jag skulle vilja ha... någon slags... För jag tror inte... Kan vi breaka den utan att det går sönder? Så kan vi göra. Och de här kan vi då använda som... lite som en schalkebox. Nu i början. De kan vi använda. Så att vi tar den här också. Det här kommer bli riktigt bra. Jag tror vi ska utgå lite från... vi har en i liten sådan här. Och den där vill jag också ha. Jag vet inte om vi kan breaka den. Men... Hello. Oh, obsidianer. Oh, svärd. Redan från början. Bam. Och så, där har vi mat. Och vi har lite järn. Nice. Nice, nice, nice. Men det hade varit rätt nice om vi kunde få... titta här borta. Och det här ska jag visa nu hur vi gör. Vi har ju den här. Men you need to research waystone in order to interact with this block. Och då är vi inne här igen. Då har vi base. Har vi sån här waystone. Och de unlocks the waystone mod. Waystone provides you with an easy of travel options. They... Och då får jag research. Vi kan inte researcha den. Det är kanske research pointen som vi behöver ha i de här packen. Jag vet. Jag vet faktiskt att det är det här vi ska lista ut tillsammans, hörni, i det här äventyret. Ooh, hello. Men jag tror inte vi har några kistor här uppe, va? Nej. Så vi inte har det. Nej. Wow. Det var länge sedan vi körde ett äventyr ihop, hörni. Så det här kommer bli fantastiskt. Kul. Och där, titta. Den där måste vi också titta. Sen tänker jag mig att vi går liksom genom skogen upp här. Men om vi gör så här. Vi sätter vår respawn point där. Sen tar vi med oss en kista ifall det skulle bli mörkt. Så att vi kan sova på vägen. Vi har ju pratat rätt länge, va? Så det. Thank you. Den tar jag. Och då är frågan. Hur gör vi de här voltsen? En sak vet jag. Hello, kitty. Hello, hello. Vi ska ta våra skill points också. Vad har du? Och vad har du? 22 morotar. Har vi gått igenom hela villagen nu? Då tycker jag att vi drar hitåt och kollar på... jag hörde spindlarna. Jag hörde spindlarna. De här ska vi ha. Så vi får lite mat. Glöm inte att kommentera här inunder. I kommentarsfältet. Vad ni vill se i packet. Hur har ni gjort grejer? Med allting. Svarta kycklingar. Men här borta har vi den. Svarta kycklingar. Hello. Där. Så. Schmack. Den här. Här. Bruk. Vad har den lät? Vi fick ju de här. Och jag tänker mig. 1, 2. 3, 4. Där har vi en hel sån. Och då ska vi se. Om vi kan... Så det ska alltid finnas en kista. Eller brukar finnas en kista här i alla fall. Wow! Där har vi kistan.
Så där har vi en sån. Och en sån där. Och de där. Golden så mending. Hello. Så. Nu ser vi att det börjar bli natt med. Så att vi lägger ut en sån. Haha! Sweet dreams! Men vi fick inga mobs i alla fall. Och det är bra. Den där skulle vi ju då kunna om vi har trä. Om vi har trä så skulle vi kunna tända den där nederportalen. Utan några som helst problem. Vi ska se här. Vi kan ju få tre så här, där. Och så kör vi så. Och så och så. Kan du börja brinna den då? Då ska vi se. Det är guld där uppe med ju. Men jag vet inte fasen om vi har Firetick igång på... Men det borde vi ju ha, kan jag tycka. Nu brinner det där i alla fall. Nu brinner det där. Och då ska den också börja brinna. Perfekt! Och det där borde tända upp den. Väl. Så fort det träblocket där borta så borde den tändas. Jag kan faktiskt tycka det. Så vi får se om det händer någonting. Nu är träblocket... Nej, det är kvar. Nu jäkla måste den ju brinna upp. För de andra har ju brunnit upp. Så vill jag ju få se en... Nej! Det hjälpte inte. Sådär då. Ha! Jag är nästan övertygad om att vi ska kunna tända en brasa, eller en portal på detta sättet. Vi skulle gjort en yxa nu, känner jag. Så, det. Boom. Tänd på! Frågan om att vi skulle kunna använda vanliga träplankor. I sådana fall borde det ju gå fortare, va? Mm, jag tror det. Vi testar, för då får vi mer ut av dem. Innan vi gör det så vill jag också göra en sån. Schumack. Ja. Kan vi... Där borde bli bra. Frågan är, det är ju villagen där borta också. Och här nere har vi... Mm-hmm. Jag vågar inte gå ner där än. I don't dare to go down there. Not yet. Smack, smack. Vad har vi? Den. Så vi borde ju faktiskt kunna göra... Wow! Vad tusan var det där? Vi borde kunna göra så där. Där har vi en sån. Och sen den där... ska vi göra en sådan? Det gör vi. Så. Det kändes som någonting växte upp eller någonting. Gjorde det inte det? Så, frågan om att vi skulle aktivera Vein Miner också. Nej! Nej, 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 för tusan! Så där... Jag vill inte att det ska bli någon jäkla skogsbrand här, inte. Så. Ha! Vi ska inte lägga ner det allting. Men jag tror fast inte vi kommer lyckas med det här. Jag tror inte det. Men däremot så skulle vi ju istället kunna göra... Nu använder vi ju allt järn. Ska se om vi kan få någon sån här. Där! Thank you. Thank you very muchos. Men vi har inget järn. Vi har inget järn. Men det använder vi upp ju. Eller? Ja, det gjorde vi faktiskt. Vi skiter i den där. För att jag tror inte den kommer. Det kommer inte hända någonting på den. Inte nu i alla fall. Men vi vet i alla fall att vi har Firetick igång. Så långt. Den där vill jag inte ha så att vi... Det är ju hemsigt.
Vi sparar den då. Vi är på väg till den här stora platån som vi har här borta. Ska vi se om vi kan se hur den ser ut. För enligt kartan så ser den faktiskt ganska nice ut. Massor med berg. Är det där borta? Det är det. Så att vi fortsätter en bit till. Villagen vet vi att vi har den bakom oss. Så att den är ju helt lugn. Här har vi vargar och hundar. Hundar och vargar, det är typ samma sak i spelet. Wolves. Men man tilltalar som hundar, men det är vargar. Jag har inte förstått det. Jag har inte riktigt fattat det. Men här ska vi upp i alla fall. Det är ju en ganska bra bit att ta sig. Wow. Ta sig upp. Frågan har vi inte. Så där gör vi. Och sen hoppar vi upp på den här. Så ja. Så det. Nu är vi nästan uppe nu. Så att då bör vi ha. Oh! Jajs, vad snyggt det var här. Det här blir skitbra. Där har vi någonting också. Frågan är, har vi vi har create modden också. Jäklar vad nice. För grejen är, de här, jag vet inte om de är från vilken modden är, men den här talar om att det är 400 block ditåt till en village, men det är även 700 block ditåt. Så går vi ditåt 700 block så kommer vi till en village till. Men det här var ju as nice. Jäklar. Här skulle vi kunna bygga en stora om vi nu bygger stora såna här baser. Nej, vad läckert. Vad läckert. Det är den där. Jag tyckte, vi har ju den också där. Men då har vi den. Och sen undrar om inte den vid här bort också då. Och där kanske vi har en någonting. Det här är ju jäkligt bra spån egentligen. Och vi har hästar. Så om vi ska titta på våra skill points. Så vi ska lära oss. Jag tänker mig att det är rätt nice att ha vein miner. I alla fall två steg. Block, då kan man liksom plocka alla järn, vi kan plocka alla kol. Så att om vi lär oss två steg på vein miner. Vad har vi mer? Tank. Vad gör den? Det är en massive damage reducing boost by applying. Alright. Summon Eternal from the pool of Eternal Cryo Chamber. Ingen aning. Mega jump. Launch yourself high up in the sky with a mega jump. Jump high. Vad är det här? Requires level 25. Dash. Ghost walk. The player becomes invulnerable and gets a massive speed boost for a short duration of time. Duration. Det är 3, 4, 5, 6. Det är sekunderna. Och sen är det cooldownen här så att. Ghost walk. Frågan om man blir genomskinlig då. Vi skulle kunna lära oss den. Frågan om vi ska ta en upgrade till på den 16 block. Ja, vi gör det. Så. Grejen är nu då att om vi. Nu ska vi se. Om vi kan låsa upp den här. Vad gör vi det? Här. Då har vi Ghost Walk. Men vi har currently focus. Den vi fokuserar på nu. Och sen. Hur blir det om vi gör så där då? Oh! Vein miner, I missed you so much. Så det innebär ju då att om vi. Nej, jag lämnar kvar den, va? Jag tog aldrig med mig den. Så om vi tar den här då. Vi skulle kunna ta ut dem, göra bröd av de här också. Så att vi har det gjort. Boom, så, och sen en till, bam. Så, vi har massor med god mat. Men, om vi då gör en. Vi tar några sådana. Och så gör vi. Nej. Derp.
Vi gör en pickaxe. Så. Sen ska vi se. Om vi då... Är det här cobblestone? Wooden pickaxe. Titta. Vad är det för block? Det är rocky stone. Vad är rocky stone? Kan vi göra någonting med rocky stone? Kan vi göra en pickaxe med rocky stone? Det kan vi. Då får vi en stone pickaxe. Det är skitbra. Det innebär ju faktiskt att nu kan vi börja göra järn och sådana grejer. Om vi då hittar någon järn. Och då säger att solen börjar gå ner. Där nere har vi ett ställe som vi skulle kanske kunna hitta järn i. Även här. Even in here. Titta här. Oj! Så. Ge mig bra vibrationer. Jo, så ska vi göra. Där. Så och sen så. Bam. Där. Och så kan vi. Hända upp här. Och kommer vi in här? Det gör vi. Och frågan är hur långt ner vi kan komma för att det här ska ta slut. Den tar ju aldrig slut. Men vi har ju faktiskt min pickaxe. Nej, helt knappt. Så där. Oh, I like it. I like it. Och de där kan vi lägga här. Och så kan vi tända upp. Så då har vi ju faktiskt använt vår abilities. Så det... Det här... Oh, jäklar! Vad cool! Men vi har ingen järn. Ingen järn. Men kol är bra just nu i alla fall. Och vi behöver ha kol för att kunna smälta upp saker. Så att jag är ganska nöjd. Jag är ganska nöjd för idag. Så där. Bah! Här var det vatten. Oh shit. Holy moly. Sov. Vi har skelett där borta. Shit. Hörrni, jag tror vi sätter stopp där för idag. Jag ser en creeper komma hit. Hoppas ni gillar avsnittet idag. Vill se mer utav den här serien. Glöm inte att prenumerera. Glöm att trycka upp. Och glöm nu inte ringklockan. Vi ses i nästa avsnitt. Och då ska vi ha sjukt kul. Ha det bra. Hej då!